Den tidigare SVT-profilen Karin Julström har blivit expert på nätdating. Hon har snart släppt 4 romaner som behandlar ämnet. Samtidigt berättar hon själv om att hon dejtat 100 män under de senaste 10 åren. Det är till tidningen Allers hon säger att hon bestämde sig för att våga stå för just det.